Tjena! Otto här. Det är början av juli och vi har precis gått in i sommar- och semestertider. Men det betyder också att vi börjar närma oss rapporteringen av Q2. Och eftersom jag då har lämnat trygga anställningar bakom mig för att köra aktieanalys på heltid, så har jag också en del nya följare som inte är helt bevandrade i hur jag tänker kring mina investeringar. Så då tänkte jag köra en rad klipp inför Q2-rapporteringen där jag pratar just om min metodik och mina tankar kring de här bolagen som jag bevakar. Det vore ju trevligt om du hängde med på det, så vi kör. Innan vi kör är det några saker som är extra viktiga. Följ mig gärna via det fria nyhetsbrevet. Klicka in på hemsidan, anmäl dig där. Ta också del av min policy som handlar om ansvar, transparens och hur jag jobbar med analysen. Jag ger ju inga rekommendationer utan jag tänker högt. Så att se det som adderat värde till din egen analys. Och sen är det du själv som måste vara påläst och fatta dina egna beslut. Med det sagt, nu går vi till analysen. På hemsidan kan man utläsa att jag bevakar 19 bolag för stunden. Och det går också att utläsa då att jag har 7 av de här bolagen i portföljen. Vill man följa bevakningen av respektive bolag samt veta vilka bolag jag är investerad i, så behöver man teckna premiumtjänsten. Men eftersom det här är vägledning så ska vi faktiskt gå in och titta lite bakom kulisserna för att också se hur jag jobbar med analysen i respektive bolag. Vad passar inte bättre än att utgå från den rapportperiod vi står inför? Den är ju ganska utspridd i termer av när bolagen rapporterar. Med start för Plaid här då redan den 9 juli. Och sen får vi vänta ända till slutet av augusti innan de sista bolagen jag bevakar har rapporterat. Ja, kände du igen det jag sa innan, så är det samma introduktion jag har i alla klipp inför Q2. Ledsen för det, men alla klipp måste också kunna stå på egna ben ifall någon klickar in på just det. Och idag i det här klippet så handlar det om Gap Waves. Och det är ett av bolagen jag bevakar. Jag är inte investerad för stunden, men jag tycker att det ser ut att hända saker i det här bolaget som gör att det blir mer och mer intressant. Och det ska vi titta på idag. Vad gör då Gap Waves? Jag har ju ett tidigare klipp pratat om Acconeer som är ett av de bolag jag har högst förväntningar på inför Q2-rapporteringen. Titta gärna på det klippet. Här kommer vi in på liknande applikationsområden, för det här är också millimetervågsradar, men här pratar vi antenner. Och de här antennerna ska vara högpresterande, kostnadseffektiva och hjälper till då att få ordning på fordonsindustrin framåt, men även applicerat till smarta städer, annan sak som mobility och så vidare. Men allt det man behöver radarprestanda för att stärka upp det med en väldigt kostnadseffektiv antenn. Man har över 40 patent. Den här tekniken ska fungera genom att den är kompakt, den ger hög prestanda, låga signalförluster, och i hög volym så ska den då kunna ge högkvalitativ antennleverans. Och passar sig då också för massmarknad som fordonsindustrin. Det här bolaget är i en intressant situation på det sättet att man har ju varit i lite grann av en småvolymsaffär för att bevisa sig och går in i en större volymproduktion. Och det här innebär att man har initialt då rampat upp för att sen tappa intäkter och sen för att rampa upp igen med lite olika marginalstruktur. Det här är det som inflection point mot volym som är det som jag tycker att caset är intressant just nu. Och det ska vi titta närmare på. Jag är som sagt inte investerad, men det här skulle mycket väl kunna bli en intressant framtida investering. Ja, låt oss börja med att titta här då på rullande årsomsättning. Bolaget växte 37% förra året, och året innan så hade man ju också en väldigt stark tillväxt om än från låga tal. Så den här tillväxtkurvan ser ju ganska trevlig ut, trots att den då här senaste kvartalet har visat en liten sekventiell dipp då. Och vad beror det på? Jo, då behöver man också gå vidare och försöka förstå då, det jag beskrev lite grann initialt här, att bolaget är i omställning. Man har en produktionsenhet i Sverige, i Göteborg.
Och här jobbar man med mycket kort då, time to market. Så det är ju fördelaktigt att ha produktion nära kunder och utveckling och så vidare. Men sen när man ska göra volymproduktion, då måste man vara då i Kina för att få volym- och kostnadsfördelar. Och där håller man på att rampa upp den typen av massproduktion. Och dessutom så förändras då intäktsmodellen, att initialt när man har projekt, man gör prototyper, man har utvecklingsprojekt, man har kvalificering av teknologin, då kan har man lite högre marginal, projektintäkter, och sen när man är klara med de här projekten och det går in i massproduktion, då har man en låg marginalprodukttillverkning och så ska man ta igen det på volymen. Och när man gör den här förändringen då från den här initiala värderealisation, bevisa värdet av teknologin med den lokala produktionsenheten till att göra massproduktion, då får man en implikation av det. Och intäkterna i ett kontrakt då kan vara låga i början för att sedan öka över tid. Och det är därför jag tycker att det här är intressant, för marknaden kanske inte riktigt än litar på det här eller förstår det här eller har tålamod att vänta på det här. Så att det skulle kunna bli väldigt intressant här när produktionen i Kina börjar sätta fart och att de här antennerna börjar tillverkas i allt större volymer. Men det här förklarar att bolaget är i ett intressant läge rent kommersiellt. Ja, den här bilden känner också mina följare igen, för jag brukar rita in lite nyckeltal i en graf så man kan se allt eller mycket på en gång. De gula staplarna är kassan. Så man ser ju här att den här resan har ju varit kostsam, men man har också tagit in kapital på en relativt hög kurs. Du kan se kursgrafen på den högra skalan, och så kan man se när den gula stapeln har växt, och det har ni ju gjort när man har kapitaliserat bolaget, och ju högre kurs desto lägre utspädning och desto bättre. Så här tog man in rätt mycket pengar 2021, och så har man bränt pengar, och så har man tagit in nya pengar nu precis i slutet av förra året. Och då är frågan om det här kapitalet som man nu har, om det kommer att räcka då för att sätta igång den här volymproduktionen. Så det är det jag tycker att vi ska vara lite vaksamma på i Q2-rapporten. Vad är burn rate? Vad kommer den gula stapeln att landa? Sen har jag gjort ett litet så här estimat för vad jag tycker och hoppas att den borde ligga. Och sen ser vi kursutvecklingen har ju studsat upp lite grann här, och det är väl för att man har ju släppt någon pressrelease på att man är igång med den här volymproduktionen. Men det står också i vd-orden från Q1 att det fortsatt kommer vara liksom svårare. Bilbranschen har det ju inte lätt, även om man har kunder i bilbranschen, Mercedes bland annat, så har ju den branschen det svårt, och det här kan ju ta tid innan det här blir volymer. Men marknaden agerar ju oftast lite före saker händer, så här verkar det vara som att den som kanske gick in i Q2 här på en kurs på 10-11 kronor kan ha gjort en bra spaning. Men återstår att se. Jag väntar helt enkelt på Q2-rapporten, för jag vill se var tillväxten är. Jag tror vi kommer inte ha någon tillväxt att tala om i Q2. Den här omställningen gör att vi har lägre intäkter, och jag tror att vi kommer att öka burn rate. Och jag vet inte riktigt hur marknaden kommer att reagera på det. Därför att den här upprampningen i volym i produktionen i Kina, den kommer ju liksom inte ske över en natt. Det står ju också i pressreleasen att det här är någonting som nu framåt är att räkna med. Då. Så jag finner väl för egen räkning anledning att avvakta och läsa en kvartalsrapport till och inte stressa mig in i det här. Men tittar vi på rörelseresultatet, tittar på kostnadsutvecklingen, jag tycker att man har kostnader under kontroll. Vi ser att de här röda staplarna som visar kostnad, det har inte dragit iväg oroväckande mycket. Och det är de blåa staplarna som är omsättningen som måste nu sätta lite fart. Vi har ju haft tillväxt, men vi borde kunna växa ytterligare här nu då, med det nya på plats. Så omställningen, tajmingen är väl frågetecken. Och då finns all anledning att vänta en rapport till, och så vet vi då att det kommer se lite bättre ut framåt. Men låt oss också titta på bolagsvärderingen över tid, för det här kurs och utspädning och antal aktier gör ju att vi måste titta på bolagsvärde. Så det gör vi ju en annan graf. Ja, ni som sett mig förr vet att jag är väldigt modellstyrd. Och då har jag mina bubbeldiagram. För dig som är ny kommer här en korta version. Se gärna första klippet i den här serien där jag pratar just om min modell med bubbeldiagrammen och har lagt in flera bolag för att jämföra och visa hur jag tänker.
Men om vi tar då Gapwaves, så har ju de varit högt värderade. Gå tillbaka till 2021. En värdering på 1,6 miljarder. Och då låg de i vad jag kallar för hypezonen. Och hypezonen i mina ögon, det är när ett bolag är högt värderat men fortfarande har negativt rörelseresultat och inte nödvändigtvis rör sig åt rätt riktning när det gäller rörelseresultatet. Det intressanta här med Gapbase var att man faktiskt förbättrade sitt rörelseresultat från 2021 till 2022, men ändå föll i hypezonen hela vägen ner till en värdering på 900 miljoner. Så att det är det här jag liksom försöker att rädda mig själv ifrån, att inte gå med i en hype och inte gå in vid för höga värderingar när rörelseresultatet fortfarande är negativt och bolaget fortfarande bygger för framtiden. Sen har bolagsvärdet fortsatt ner, som du tittar här på bolagsvärdet då från 2022 till 2023, och då såg vi dessutom att rörelseresultatet gick åt helt fel håll. Det gick åt vänster istället. Och det jag väntar på då, det är den så kallade U-svängen. När bolaget gör U-svängen i hypezonen och börjar bygga ett bättre rörelseresultat, då ser väl jag möjlighet till att man ska kunna fånga bolaget vid en lägre värdering. Och det var precis det som hände 2024. Då var vi nere på en rekordlåg värdering, men utifrån 2023 så hade man vänt trenden och börjat bygga mot en bättre lönsamhet igen då. Och då drog jag en linje där vid en värdering på ungefär 400 miljoner kronor. Och där har vi varit ner och dippat ett par gånger och har visat sig vara en stabil botten i det här bolaget trots negativt rörelseresultat. Så det är så jag försöker bygga min modell, att undvik hype, inga problem med hög risk. Jag är en risktagare, jag gör kalkylerad risk, jag gillar risk. Men det är fortfarande hög risk eftersom det inte är positivt kassaflöde. Så den som lyssnar behöver förstå att det här är högriskbolag som jag sysslar med. Men jag försöker att hitta en riskbild som gör det mer attraktivt och mer sannolikt att inte förlora allt för mycket pengar om det går snett. Det här bolaget har då gjort den här U-svängen, men de har gjort en U-sväng tillbaka. För det som hände nu efter... från 24 till 2025, då har man ju knappt förbättrat rörelseresultatet. Det har ju kostat pengar att göra den här omställningen. Och ändå så gick värdet upp. Och sen har värdet gått upp ännu mer vid tillfällen. Och så har vi neddippat lite igen. Och så tittar man på värderingen nu då, där vi ligger omkring 650 miljoner där någonstans som man läser ut i den här grafen. Och är det högt? Ja, jag tycker att vi är i hypezonen. Vi har flyttat oss vänster eftersom men vi har den här volymupptrappningen på gång. Men den kommer slå på marginalen. Så jag är lite osäker fortfarande på hur den här rörelseresultatet, hur det kommer att utvecklas. Kommer vi stå och stampa här lite så är det ju risk att vi faller ner igen. Och jag behåller min gräns för köpvärd för att inte göra något dumt här på 11 kronor. Kan vara så att jag efter rapport måste revidera den. Men det här skyddar mig från att trycka på en hype-knapp och köpknapp för att vara rädd och missa någonting. Då tar jag det i ett annat bolag istället. Behöver inte vara med i allt. Sen tittar vi på framtidskurs. Och det här är ju när jag tittar på, liksom, jag gör en PR-analys. Vad har andra bolag då varit värderade till när de väl flyttar sig i den här riktningen? Och då har jag lagt den ungefär 22 kronor eller 800 miljoner kronor. Om det skulle visa sig att de får kommersiell framgång, flyttar resultatet och vi börjar närma oss någon typ av break-even här inom en överskådlig tid med den här volymproduktionen, då borde vi få en uppvärdering. Och den kan väl rimma ganska bra med vad uppdragsanalytiker har satt. Carnegie hade innan de avslutade sin bevakning en riktkurs på 22 till 28 kronor. Och det blir ju intervallet 800 miljoner till 1 miljard. Redeye ligger på 20 kronor i dagsläget som base case. Jag tror de har worst case 10 kronor och sen har de ett bullish scenario som är närmare Carnegies övre. Jag kan faktiskt kolla det. 28 kronor har Redeye som man kallar det för bull case. Yes. Och då tänker jag så här att vi avvaktar återigen Q2. Vi ser hur den här bollen rör sig. Jag tror inte vi flyttar oss åt höger. Jag tror vi kommer gå upp och ner i volatilitet. Och är det så att vi drar snabbt uppåt i värdering, då tycker jag att det är för tidigt. Men för då måste man vänta ut de här volymen och se hur det taktar. Men det är intressant. Speciellt om vi skulle liksom ligga kvar på en värdering och samtidigt se lite framfart i den här volymhistorien. Men vi väntar på Q2 helt enkelt, så tar vi nya beslut efter det om jag ska vara med i det här eller inte. Är du intresserad så titta in på hemsidan
läs min policy och hur jag ser på ansvarsfrågan. Viktigt att man är intresserad själv, är påläst och använder mina ord som en krydda till den egna analysen. Inte någonting man bara följer utan att förstå varför. Så att den typen av följare är också de som är väldigt lyckosamma. Och jag får in väldigt många tips på bolag som jag screenar hela tiden från min följarskara. Jag har också i mina ögon satt en ganska låg prislapp på det här. Det är inte så att det är intäkterna från följarbasen som är kärnan i det här. Utan jag har kostnader för det jag gör. Jag har en plattform den vilar på. Och då vill jag gärna ha täckning för de kostnaderna. För det jag gör är att jag tänker högt och delar med mig. Och det borde det ha ett värde i sig. Men det är ju på börsen som jag gör förhoppningsvis då den avkastningen. Som gör att jag nu har kunnat gå från i det traditionella yrkeslivet och trygg anställning till att köra eget. Så häng med på resan om du finner det intressant. Tack för att du har lyssnat. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!